De testkör en baller. Ja, ni ser ju här. Ni ser. De testkör. Ja. Ni ser ju. Här testkör de. Titta, de testkör med såna här dockor. Vatten. Ui. Där åker den. Titta. Testkörning av Valkyria. Ja. Titta, där åkte den. Ja. Så åker den där. Så åker den. Ja. Så det var testkörningen av Balder. De hade ju sådana här testkörningen av Valkyria. Ja, Valkyria. Så de hade sådana här vattenfyllade dockor. Mm. Fint att se. Hoppas ni gillar den här.